Hej Mattias, här igen. Tänkte vi ta och kolla på att göra film i Composer. Och Composer är, som jag nämnde lite tidigare, filmen är att det standardalternativet jag brukar använda om inte det är några speciella krav vad gällande filmen. För det är väldigt fritt i sin uppbyggnad. Man har inga mates eller sådana grejer man behöver ordna med och se till att de ligger korrekta. Utan allting är fritt att röra precis som man vill. Så tänkte vi hoppa över till Composer och kolla lite hur det här funkar. Så det jag tänkte göra är ju en annan väldigt trevlig sak just vad gäller Composer. För man använder ju det mycket för manualhantering och den biten och då kanske man redan har färdiga bilder. Så det jag tänkte göra är ju att göra grunderna i den här filmen med hjälp utav de här bilderna. Så jag tänkte att vi tar och kollar på, vi plockar in några bilder, vi gör lite små förändringar i den här filmen för att få den precis som vi vill ha den. Och kolla lite hur det där ser ut. Så vi börjar med att gå ner till animeringsfliken här nere. Vi börjar med vår första bild. Vi drar in vår andra bild och väljer var vi vill ha den. Och vi kan även ta in vår tredje bild. Och kollar vi på den här animeringen nu så ser vi då att vi får ju en kameraförflyttning ner hit och en kameraförflyttning upp hit. Så vi såg ju några grejer här som vi kanske vill ändra. Till börja med så tänker jag att vi vill ju ha kameran stabil ett litet tag. Så jag flyttar ju den här kameran och placerar den där. Och samma sak vad gäller denna kameran. Så kopierar jag rättare sagt kameran så att man har den stillastående bilden och sen flyttar den sig och stillastående och flyttar sig. Så får man en bra början på den. Och vad vi ville visa med den här första bilden är att vi ska ta ut det här munstycket där nere. Så då tänker jag att vi har munstycket liggande där och sen här borta flyttar vi ut det lite så att vi verkligen ser i filmen att den faktiskt rör sig. Och sen när det här rörts ut så vill vi ju släcka det. Så här såg vi också att den flyttade sig in i och med att den har tagit all information då egentligen från tidigare. Så jag plockar med mig den här positionen till ett senare skede också. Ja. Och vid det här senare skedet så vill vi också ha den helt genomskinlig. Så vi sätter opaciteten till noll där. Och kollar vi på den här nu. Så. Kan gå tillbaka så. Det blev inte helt rätt där. Vi skulle sätta lite opacitet på ett annorlunda sätt där. Så vi behöver sätta. Här. Behöver vi också sätta att den ska vara helt så att den inte fejdar sig från början. Så nu har vi och här behöver vi sätta den i startposition. Så då zoomar vi in dit. Vi börjar förflyttningen ut dit. Vi får fejdningen ner dit. Vi kan göra den här fejdningen lite kortare så ser den nästan lite snyggare ut. Så vi tar den så. Så där har vi en bra början på den här filmen. Vi ser att i den här bilden så är det någon som har roterat denna. Så jag använder mig av den här samma igen, Restore Neutral Position. Som jag hoppades den var i förra bilden. Jajamän, det var den. Så då har vi den så att den ligger där. Perfekt, då har vi korrekt utseende på den första delen av filmen. Vi kan ju bara ta en bild till så ser vi hur vi kan jobba vidare med det här. Så vi stoppar in den vid 11 sekunder. Vi gör samma princip som tidigare att vi flyttar fram den här kameran lite så att vi får en stillastående kamera i ett visst läge. Här ser vi då också att den här börjar synas igen. Så vi ska se, där hade vi den släckt. Så den plockar ju med all information som finns i bilderna. Så nu kan jag bara ta och plocka med mig den informationen att jag vill ha den släckt. Och ha det hela tiden där. Så detta blir ju ganska bra.
Men vi ser ju att det kanske har fuskats lite här vad gällande spårringarna. Och kollar vi då här så ser vi att vi inte flyttat med oss spårringarna i bilderna. Och fullt naturligt, det var inte någonting som behövdes på de här bilderna. Men nu filmen behöver vi när vi ska vända runt den för att det ska se snyggt ut. Så där så ligger ju spårringen på rätt håll och börjar förflyttningen där. Och här kanske vi i detta läget faktiskt skulle vilja att förflyttningen började här. Så då kan vi egentligen bara ta de här bitarna. Den. Och köra neutral position på dem igen. Så då börjar förflyttningen där istället. Jag ser om jag får tag i den här tidslinjen. Och då såg vi att jag gjorde ett misstag igen där jag flyttade tillbaka de här till grundposition. Det var ju inte alls det de skulle göra utan vi bara tar dem och förflyttar dem dit istället. Oj. Och tidslinjen. Och upp dit. Så nu har vi fått färdigt den biten där. Och nu är det egentligen bara att fortsätta. Men vi kan hoppa över till den filen som vi har redan gjort klart där. Så har vi då förflyttningen ner till den här. Vi förflyttar ut den. Vi släcker den. Vi plockar upp våra skruvar där. Vi vänder på den. Plockar ut bultarna. Frilägger ett finger och visar då hur man tar av det här fingret. Så egentligen utifrån bara de bilderna vi hade så plockar vi ner bilderna och bara lägger till de här få sakerna då vi behöver för att få en bra animering utav det. Så ett väldigt enkelt sätt att egentligen få ut en bra animering och framförallt då de här lägena när man kanske har gjort någonting innan som man egentligen då bara kan återanvända i den här biten. Så Composer, fantastiskt trevligt bara få ut de här snabba grejerna. Man kan även göra mycket mer avancerade grejer i de här bitarna. Vi kommer nog fortsätta lite på filmer vad gällande animeringar och kanske gå vidare lite på sådana bitar sen. Så vi ser vad vi har framöver där också. Men annars så tackar jag så mycket för den här gången.